Jag heter Jessica Blockström och jag har varit skönhetsredaktör i snart 30 år. Jag älskar att kika i andras badrumsskåp eftersom jag tror att det faktiskt kan avslöja många hemligheter om en person. Därför åker jag runt till svenska kändisar och kikar i deras lådor och skåp. Häng med för att se vad de gömmer bakom luckorna. Så här ser mitt drömbadrum ut. Här är spännande image, eller image kanske. Total resurfacing mask. Mandelolja. Undrar vad den används till. Pensla. Kolla vad fina. Här är liksom en gammal favorit. Om man vill bli snabbt brun. Bronzing gel. Oh, den nya paletten från MAC. Fast väl använd. Många borstar. Oj, kolla här. Vad är det här då? Ja, jag ser ju att det är en kristall. Men jag undrar om den har en funktion eller om den bara är vacker. Och så de här små. Men sätt dem här. Det jag undrar, vad betyder det här? Ibiza Essence Freedom. Let go, just be. Luktar lite mint. Super hair. Ja, hon har. Den här profilen har super hair. Hon känns också som en superwoman. Fjärilar är också ett återkommande tema. Så det ska vi väl fråga om här, tänker jag. Pennor. Det ligger faktiskt en fjäril i botten här. Väldigt mycket smink. Fina. Alltså det är färgglatt och oj. Massa fransar. Hoppas hon inte klipper håret med den här. Lyxig. Det är mycket glamour kring den här personen. Oj, det här är en klassiker. Advanced Night Repair från Estée Lauder. Alltså. Undrar om det är ett smycke eller om det. Nej, det är bara dekoration säkert. Här är Hermes, en favorit. Och en riktig klassiker. Victor Rolf. Flower Bomb. Det är både så här blandat, riktiga klassiker och sen så är det så här som jag aldrig hört talas om. Den här. Jules Emad. Fugy Amour. Så kul. Nu är jag så nyfiken på att få höra om alla de här produkterna och vad den här profilen som är en riktigt häftig och energisprutande person har att säga om allt det här. Så vi tar in profilen. Välkommen in till ditt badrum, ja, Carolina Gynning. Tack så hemskt mycket. Du är konstnär, du är författare, poddare, smyckesdesigner och nu har du också ditt eget skönhetsmärke. Ja. Och artist, glöm inte artist. Det. Jag och Carina, vi turnerar ju runt hela Sverige nu. Så att, och sjunger. Och sjunger. Och jag sjunger skitdåligt. Carina är jätteduktig. Men, så att det är kul. Och lägga till det på CV:t också när man är 45. Men det känns som du gillar vackra saker. Besatt. Är det viktigt för dig att det är fint liksom också där du gör i ordning och har din rutin och så? Ser ut som? Ja, alltså jag tycker att det är jätteviktigt. Sen är jag så här, jag är otroligt slarvig så att i vanliga fall, jag menar, nu har jag ju fixat till lite grann till ni kom här. Du har fuskat. Ja, gud ja. Nej men alltså det här var, nu håller jag ju på också att flytta. Jag har flyttat hälften och det är rörigt och man vet inte vad någonting är. Nej. Så att jag fick verkligen, det stod liksom kartonger här igår och var så här, ja men jag vet inte, helt crazy. Så jag fick fixa till lite så att ni i alla fall kom in med kameran. Men här, du bor här. Och just så, nu men, ja. Ja, du ska flytta. Mm. Men du har också hus. Eller lägenhet på Ibiza och hus på Järvsö. Och hur är din hudvårdsrutin? Tar du med dig liksom samma till alla ställen eller byter du? Nej, ja men det är en intressant fråga. Nej men jag
Jag har preppat så jag liksom har allt på alla ställen. Mm. Men så har du samma då på alla ställen så att du gör samma nej, sak? Nej, för att jag byter väldigt ofta. Uh-huh. Alltså jag är en sån kvinna som tror att liksom, när man får en ny hudvårdsrutin och huden liksom vaknar till, så tror jag att det är jättebra för hyn. Uh-huh. Men har du ändå, liksom, jag är inte trogen i ett märke. Ja, men är du inte? Nej. Men är du trogen så att du gör en specifik rutin? Alltså, jag skulle vilja göra det varje dag, men alltså, det hinner man inte med i mitt liv. utan det var ett tag när vi höll på med den här 12-stegs koreanska metoden. Det var därför min kille satte upp den här hyllan till mig. Uh-huh. För den fanns ju inte. Nej. Och när jag skulle köra mina 12 steg, då var jag tvungen att ha mina 12 produkter så här efter varandra. Ja, de stod i ordning då? De stod i ordning då, så jag skulle fatta vilken som var vilken. Uh-huh. Men det där hur länge höll du på med det? Ja, men det höll jag på i några månader. Och sen blev huden jättetorr. Och uh-huh. sen så bara struntade jag det. Alltså grejen är så här, jag har en ganska bra hud tror jag, liksom, i grunden. Och då ska man nog inte mixtra för mycket med så starka grejer. Nej. Det är mitt tips. Nej, men det tror inte jag heller. Nej. Alltså, någon gång då och då kan man ju kanske liksom gå in och rensa rent. Ja, och det kan man ju göra hos en terapeut liksom, som vet vad hon gör. Precis. Precis. Ingen psykolog utan. Men vilket är det bästa steget? Jag kör mycket med de här Foreo nu som jag verkligen gillar. Alltså, nu när man känner liksom att man börjar ju liksom med åldern så är det liksom det här. Det här är en sån här elektrisk maskin. Vad gör du med stötande maskin? Mm. Kan man ha den till flera saker? Nej, ja precis. Det ser ut som en dildo. Men det är faktiskt inte det. Det här är en... De gör ju också Lelo. Ja, just det. Det är samma företag. Det är därför det är så likt. Mm. Men grejen är så här. Den här tar man ju så tar man ju då, vad heter det, olja. Ja. Eller någonting. Liksom i ansiktet. Och sen kör man den här. Och så ger den ifrån sig stötar. Jag vet inte, det jag känner är att jag känner själv lite lyft liksom. Och att det är så här, det är så kallt här. Mm. Så att det gör liksom så att när man står där fem på morgonen och ska försöka liksom vakna till liv, så drar man den här så känns det bättre. Ja. Men har du några favoritprodukter då som du använder i rutinen nu? Just nu så Image Skincare. Vad måste är det jag säga. För någonting? Ja, det är otroligt. Det är amerikanskt. Är det ett hudterapeutmärke? Alltså sånt, salongsmärke? Ja, det är det. Mm? Ja. Image. Och vad heter det? Den här, alltså my god, den är helt otrolig. Det är en Total Resurfacing Mask. Ja, alltså en mask. Ja. Ja. Och alltså, man känner verkligen hur det plockar bort så här. Även man kan gått ut och liksom... varit på turnén hela helgen och man har haft så jävla mycket smink. Vi har ju liksom en kaka på scenen. Och så kommer man hem och så känner man att huden liksom är helt... Den behöver liksom... Den har fräschas. Inte andats. Nej, den behöver fräschas upp, du vet, så här. Och så kör man den en gång. Och så är det som att huden bara så här blingar tillbaka. Ja. Alltså, de här från Foreo, fan helt sjukt bra. De är ganska nya. Ja, de är nya. Det är serumet och sen så den där krämen. Mm. Det är så... Och jag gillar ju det här feta. Ja. För det liksom, det verkligen... Ja, den har du nästan använt upp. Ja, men alltså, den här fick jag liksom förra veckan. Nej. Men jag är fruktansvärt, jag är slösa. Och jag tar det överallt. Jag tänkte ju säga, du gör som Kakan. Hon har ju serum på rumpan. Jag vet. Ja, jag är som Kakan. Jag vill också Kakan, i alla fall jag älskar Kakan. Ja, hon är underbar. Men du vet, lite så att man liksom, jag överkonsumerar kräm. Ja, men det är väl härligt. Ja, det är så härligt. Man kan ju göra det också när man... jobbar i den här branschen, för man får ju mycket gratis. Så det är tur. Ja. Men du, apropå att liksom använda mycket sådana hudvårdsprodukter och sådär, så vet jag ju att du och Carina Berg, som du har podden med, ni pratar om någonting som heter Ge upp land. Mm. Vad är det? Det ska vi åka sen. Vi är ju inte där än. Nej. Utan till slut, när man inte orkar mer. Vad är det man inte orkar? Man kanske inte orkar gå till frisören längre. Man kanske inte orkar banta eller liksom träna hela tiden. Man kanske inte orkar... gå till manikyren och fixa sina naglar. Man kanske inte orkar göra någonting. Nej. Då åker man till Uppland. Okay. Så bara ger man upp. Och då behöver man inte liksom fixa sig. Då ska man bara gå omkring i en flisoverall. Upplands egna flisoverall. Ja. Förstår du vad skönt? Det finns ändå en jävla dröm i det. Ja. Och jag tänker att alltså, så här, jag kanske aldrig kommer dit. Men man kanske kan bo halva tiden i Uppland. Och halva tiden i Sverige. I nästan Jupland. Ja, men du vet, men förstår du vad jag menar? Kan du känna så att det finns en press på liksom, utseendet? Att fixa. Ja, det finns det verkligen. Ja. Speciellt, jag har ju skapat den själv. Mm. För att jag har ju skapat liksom, den här bilden av mig som den här personen som gillar skönhet och allting. Men det är lite som Pamela också... Andersson, såg du det? Ja. Som nu gick på modeveckan utan gjorde jag innan Pamela.
Du var leta upp bild åt mig. Jag gjorde ett statement av att gå på röda mattan på Fashion Week i Stockholm utan smink. Är det sant? Det blev tyvärr inte lika uppmärksammat som Pamela Anderson i New York City. Men det var fan i mig. Jag var fan i mig först. Ja, för jag kände också det. Jag var så jävla trött på allting. Liksom, att man skulle så fixa det hela tiden. Jag har ju såna perioder hela tiden upp och ner. Mm. Ibland vill jag vara så himla naturlig. Och sen så vill jag ha massa extensions. Och liksom var jätteonaturlig. Men alltså det är så här fram och tillbaka. Förutom hudvården och sådär, gör du några speciella behandlingar? Går du liksom till hudterapeut? Ja, jag går alltså nu hinner jag ju knappt göra någonting. Men jag försöker kanske en gång i månaden. Mm. Och så sprutar hon in sån här fukt. Ja, hyaluronsyra. Mm. Ja. Är det profilo eller? Ja. Och det tycker jag, för det är så naturligt. Mm. Eller, jag vet inte om det är naturligt, men... Ja, det är väl inte naturligt. Jag kan inte så mycket, kanske, men jag kan inte så mycket om det så. Men det gör ju att man får ett lite mer glow. Ja, det är en slags korslänka. En speciell typ av hyaluronsyra som inte fyller ut. Utan den bara binder en massa extra. Jag gillar inte det här liksom, när man bara fyller ut och blir större. För det går ju inte. Men har du gjort det förut? Ja, det har jag säkert. Alltså, när jag var, men det var ju när jag var ung. Liksom. Ja. Så jävla dumt. Ja. När man var jättevacker och perfekt. Då skulle man ju hålla på med det där. Men du har ju tre döttrar i relation till det. Liksom. Yeah. Hur känner du där att det är viktigt att ge dem någon slags... Ja, de vet ju inte att jag gör det där kanske så. Alltså de bryr sig. Jag tror inte ens de vet vad det är. Jag tror väl att man ska liksom ha en... Nu är ju deras mamma väldigt intresserad av skönhet. Med tanke på att jag så här, till och med liksom, har gett mig in i skönhetsindustrin på senare år. Ja. Men så att jag menar, självklart är det ju så att de blir påverkade av det. Och... Ja, jag tror bara man får hålla det på en slags rimlig linje så att det inte blir för mycket. Mm. Men de är båda redan intresserade av makeup, speciellt 11-åringen. Ja. Mm. Vad är det här? Nej, men det här är chakra. Vi har chakra. Aha, för du är lite sådär, du är spirituell. Ja, jag är inte sån som kan säga liksom, det här är exakt den här stenen och den gör så här och så här. Men jag är mycket för mer det här liksom att... Om det är någonting som talar till dig så ska du ju ha det. Men jag har ju mycket såna här, alltså Palo Santo och såna, du vet de här... Rökelse. Och de brukar jag köra så här bort med negativa energier. Men sen så hittade jag det här märket på Ibiza. Mm. Och då är det istället liksom i sprayform. Så att det är liksom, du kan så här, ja men du kanske har haft en jobb idag. Och sen kommer du hem och så bara liksom... Ja, man sprayar på sig. Det är inte drums. Nej, och så känner man bara hur man landar. Känner du att du blev lugn? Mm. Sen har du fjärilar lite överallt också. Vad betyder fjärilen för dig? Nej, men det betyder mycket. Jag har ju haft den som symbol genom hela livet. Och jag målar den på mycket av mina tavlor och sådär. För att jag ska liksom ge tur till den som köper tavlan. Jag tror att fjärilar liksom kommer med tur. Jag tänkte att vi skulle prata om lite om smink också. Ja, kul! Ja. Du har liksom väldigt många olika. Det här är en necessär. Jag har säkert 100 necessärer. Det är mera. Ja, det är så mycket smink. Så jag vet. Märks att du tycker att det är kul. Ja, men för det roliga är att det känns som att allting typ används. Mm. Sån är jag. Ja, jag känner så här att du nästan har haft som en signaturlook hela tiden. Mm. Men att den har utvecklats med liksom dig. Ja, ja. Är det medvetet eller? Jo, nej, det är alltså inte medvetet så, men det var liksom vilken look jag har gillat. Det stora blonda håret och liksom väldigt rosa läppar och mycket rouge och svarta ögon och sådär. Men jag menar nu kommer du till mig liksom en vanlig dag och då springer inte jag kanske runt och ser ut så som du ser nu, utan nu har jag lite mer light makeup. Ja. Om inte du skulle komma hit idag, då skulle jag inte sminka mig överhuvudtaget. Nej. Jag måste säga, MAC är en av mina favoriter. Ja, jag såg att du hade flera stycken utav deras. Ja, och det är så dåligt för alltså, jag har använt deras produkter i 100 år och jag säger alltid att de är så jävla bra. Jag får inte ett enda jävla prov av dem. Nej. Gratis. Oh, men den här var verkligen väl använd. Ja. Den är ganska ny. Ja, jag vet. Men jag har tappat den i golvet. Sju år så olika. Fan också, kolla. Nej, men det här är faktiskt mina favoritskuggor när jag sminkar mig själv. För då kör jag alltid liksom brunt, koppar, rött, för att jag har ju blå ögon och jag vill ju verkligen att de ska synas extra mycket. Mm. Och det här plockar ju verkligen fram den blå nyansen i ögonen. Ja, verkligen. Jag kör liksom ganska mycket vitt här inne i kanten. Ja. Och sen så jobbar jag liksom... Varför då? För att du... Nej, men jag tror liksom att det gör ögat lite större. Mm. Och sen så jobbar jag liksom med mörkare och mörkare ut på sidan och sådär. Jo, men en fråga apropå färger. Mm, mm. För här sa du att det här är favoritfärgen som du använder så här. Men jag har också hört att du är i den här spiritualiteten. Att du så här, känner att färger kommer till dig. Gud ja, absolut. Är det så att du då ändrar dig olika färger efter olika dagar? Ja, men om man säger så här, nu om vi pratar om liksom bas och det här som jag har liksom...
i stort sett varje dag, då är det det här. Mm. Sen kan jag ändra mig lite mer liksom, kanske med läppar. Ja. Men jag tänker ögon, har jag rätt mycket brunt? Det här är ju en... Det är ju en gynningfärg. Verkligen yeah. cool färg. Ja, yeah, jag älskar ju det. En fuck off färg. Ja, det är verkligen det. Nej, men det är verkligen det. Jag har på mig den själv nu, men bara liksom lite grann. Den är ju inte, den är liksom inte så här rosa på läppen. Nej. Man blir rädd kanske av att se den här. Men den är ju inte så täckande. Nej. Så den får bara det här lite glowet. Mm. Och den är också plumping-effekt. Mm. Och det gillar man ju. Mm. Nej, men alltså, vad har jag här? Jag får nog byta lite till din sida där. Ja. Går det? Ja, det går bra. Mm. Den här, svinbra. Det är ju en gammal klassiker. Ja, jag vet. Men jag åker ju mycket fram och tillbaka till Ibiza. Och jag är ju inte den som inte vill ligga i solen. Utan jag tycker ju om det. Och den här tycker jag, när jag fått så lite fräknar. Och så kör jag bara lite av den där. Så tycker jag liksom, det räcker. Får jag prova lite? Ja, självklart. Ja. För att få en liksom lite glow. Bara en liten glow på det här. Och då tycker jag inte att man behöver ingen foundation. Man behöver ingenting. Man behöver bara den här. Sen är det det här pudret från MAC Studio Fix. Mm. Där har jag alltid två färger. Då har jag en lite mörkare. Mm. Nu har jag varit ganska brun i sommar. Men kör du contouring med det då? Eller? Nej, jag kör. Jag är inte så bra på det där contouring. Så jag brukar köra lite... Jag tänkte du hade något tips till mig. Nej, precis. Synd. Jag kör... Nej, men fan, nu är det bara samma färg. Det kanske ligger där. Här? Ja. Nej, men jag har så många. Men här i alla fall. Ja, hur många var det? Jag vet inte. Ja, jag köper alltid såna. Då kör jag den mörkare såklart. Lite i pannan och på sidorna kanske. Och sen den ljusa färgen under ögonen. Mm. Och det är liksom, alltså, nu har jag inte tagit på ett tag, men liksom, om man kollar här nu, att jag bara, och så gör jag bara så här, vänta. Alltså kolla, det bara trollar bort allt. Ja, direkt. Direkt. Men du har aldrig tänkt att du skulle bli make-up-artist eller någonting sånt där, eftersom nej, du är inte, liksom konstnär? Jag har ju inte hunnit det, med tanke på att jag levde ju direkt på konsten. Mm. Det är sån jävla tur. Mm. Perfekt. Det är helt otroligt. Ja. Så, varsågod. Tack snälla. Lite filter på dig. Mm. Jag har ju en 9-åring och en 11-åring. Och det var så jävla kul. En dag så kom de upp här båda två. Och så bara tänkte jag, men vad i helvete. Båda två lyser liksom som två julgranskulor i facet. Och jag var så här, och jag hade själv då hela morgonen letat efter min primer. Den här från MAC. Som är så jävla bra. Men den hade de slått. Och de hade kletat in hela sina face med den här. Och jag var bara så här. Jag ser att ni har tagit den. Och de var så här, nej. Och sen så gick jag ner och kollade, vad tror du låg så här? Liksom, på deras rum. Men du, jag har faktiskt en present till dig. Ja, så fan vad kul. Det är en trio som heter Uniset. Det är ett svenskt märke som heter Minolay. De höll på hur länge som helst för att få fram det. För att Helena som är en av medgrundarna, hon har liksom... fet hy. Mm. Så hon letade efter någonting som verkligen skulle kunna hålla huden perfekt matt liksom, i flera timmar. Men och, så de vill man ha matt hud med tiden då? Nej, men grejen är den att den här basen sitter så himla bra. Yeah. Sen lägger du på glowen efteråt. Yeah, okay, yeah. Så om du till exempel som jag är lite så här för klimakteriet och svettas lite då och då, man får lite vallningar, då är den här primern så himla bra. Mm. Vill man liksom gå från dagis till gymmet till glöggmingel, just det, så sitter allting. Yeah. Oj, jättelätt och skön. Ja, men den är det. Väldigt och sen så, och den här, har du sett det här smarta? Det här är liksom, alltså finns det inget värre än när man står och så bara ramlar det puder över hela liksom. Men den här vrider man bara på, så kommer det liksom, ser du, det kommer ut. Jag var lite där, mitten. Lite grann. Och så bara, fan vad smart. Så det här är liksom... Vad kul, och jag gillar att det är svenskt. Det är två svenska tjejer som har gjort det. Fan vad kul. Ja, min och Lej. Då blir de nya här i barnomskapet då. Ja, men precis. Släpp in dem här. Och nu har jag dem där, i barnomskapet. Ja. Tillsammans med dina egna. Ja, du, hur kom... men det är lite skillnad i design här. Här har vi gynnings. Ja, men precis. De sticker ut lite mer. Det gör de. Ja, det här är ju jag. Jag har ju designat mina egna förpackningar. Jag har ritat den här tjejen som jag tycker är så cool ut. Ja. Lite faktiskt inspirerad av Adriana Lima. För jag tycker hon är så jävla snygg och sexy. Ja. Så det är lite Adriana Lima lips. Det här är min favorit. Alltså fast jag har den i bakfickan, för jag har på mig. Ja, men shit, ja, men den här har jag. Den färgen ser, ja. Shiny plumping lip gloss. Ja. Den heter Cheeky Friday. Cheeky Friday, ja. Jag har ju döpt dem själv, som du kanske hör. Så jag har de två har jag nu i olika färger givetvis. Men nu så kommer det ju också andra grejer. Det gör det. Men du får inte säga vad det är. Nej. Jag får inte säga vad det är, för det kommer nästa steg. Ja. Men jag kan säga att när jag är klar, då har jag tagit över hela sminkmarknaden. När du då sminkar dig, eftersom du är konstnär,
Är det sådär så att du testar olika saker, att det är liksom per för dagen vad jag känner för? Ja, alltså jag hinner ju inte det liksom i mitt vanliga liv. Men däremot, men jag sminkar mig till exempel själv i showen. Och där, gör du det? Ja, det gör jag. Mm. Och där håller jag på som fan och testar. Gör du håret där också? Nej, det gör jag inte. Nej, för ditt hår är ju amazing. Alltså det ser så, ja, yeah. När man ser det på bild också, yeah. Så ser det nästan ut som du har liksom, så att det är behandlat på något sätt. Det är så fantastisk glans. Ja, vad gullig du är. Vad, men det vet jag inte idag. Vad tycker du, hur ser det ut idag då? Men det är jättesnyggt. Ja, du tycker, men nu det? Är det ju lite såhär boho-snyggt. Exakt, liksom. Och då ska jag säga vad jag har gjort idag. Jag har kört strumptricket. Du måste förklara hur man gör. För jag får inte till det. Nej, för du har ju också lite uppklippt där. Ja, tyvärr. Det är ju liksom kemiskt uppklippt. Men man tar en strumpa. Sätter den här med en klämma. Mm-hmm. Och sen så hänger ju då strumpan ner här liksom. Mm. Så det är slutet på strumpan här. Eller har du någonting i håret innan dess? Ja, man skulle kunna ta lite olja liksom eller något sånt. Men inte mycket produkter alls. Liksom. För det hela grejen är ju att man ska vara så produktfri som möjligt på något sätt. Ja, och sen så då så tar man den här strumpan som hänger ner. Och så bara tar du och virar håret runt liksom så här. Runt strumpan typ. Mm. Så här, runt. Och sen så, det här gör du åt andra hållet. Mm. Och sen sätter du liksom upp det med den delen av strumpan som blev kvar här. Ja, ah, du drar den över liksom. Ja, och då får du som kör så här Mickey Mouse öron liksom. Och sen går du och lägger dig. Och så vaknar du med sånt jävla svall. Ja. Nej, det är succé. Nej, vad kul. Men har du hittat på det själv? Eller har du kommit på det själv? Nej, jag har verkligen inte hittat på det själv. Det är ju någon på TikTok som har hittat på det. Men är du på TikTok och tittar? Nej, men mina barn är det. Ja, så att jag... Det är precis som jag. Ja, ja, det är underbart. Ja. Jag har ju faktiskt två frisörer som jag lite så här... Om Antonio är hemma går jag till honom. Om Bobby är hemma går jag till honom. Jag har liksom, jag byter lite mellan de två. De har ju båda två sjukt bra produkter. Antonios, den här kan jag verkligen tipsa om. Det är så här lite platinum ice. Och det finns också en liksom för att få lite mer guld. Jag kör Kerastase också, tycker jag också om. Och sen så kör jag Bobbys. Mycket Bobbys grejer. Du kör det här? Äter du de här? De här äter jag. Jag är väldigt dålig på att komma ihåg och äta tabletter. Mm. Men när jag kommer på det så äter jag de här. Och jag älskar dem. Jag känner att jag tycker att de gör mycket. Alltså mina naglar, allting är väldigt starkt. Men sen måste jag fråga om den här då? Mm. Det här är ju något av det bästa för huden också. Mandelolja. Jag kör jättemycket mandelolja på kroppen, i ansiktet. Alltså jag hatar att vara torr. Man tar av sig strumpbyxorna så sitter halva benet i strumpbyxan. Det är så här elefanthud. Det är inte kul. Nej. Så då tar man mycket sån här, och innan jag tar på mig strumpbyxor och sånt så tar jag liksom mycket oljor så att jag, det blir aldrig blir. Men du har inte den i ansiktet eller? Jo, i ansiktet också. Ja. Och då har du den jag för blandar i till exempel, jag blandar i till exempel på kvällen när jag tar till exempel lite, nu ska vi säga, kanske lite serum från Foreo eller Image Skincare, så kör jag i lite av den. Ja, du har några droppar av den? Ja. Ah, vad smart. Mm. Ah. Och jag tycker att det är jättesåskilt. Det är därför du har så fin. Det är mandelolja. Och det kostar till 59 kronor på hälsokosten. Ah. Så alla kan ha röd med detta. Men du, här nere då, ska vi kolla lite. Mm. För här tittade vi lite grann. Mm. Eller jag. Och så hittade jag... Klipper du ditt eget hår? Ja, absolut. Ibland. Ja, det gör jag. Gör det? Jag klipper ju tvååringens hår också. Ah, ja. Gud ja. Vad är det här? Nej, det är oljor också. Jag är mycket för oljor. Wilson Events. Det är en kvinna som bor på Ekerö. Som jobbar jättemycket med liksom, att blanda sina egna oljor. Heter hon Wilson? Hon heter Wilson. Ja. Men då, och du vet, alltså så här, liksom, alltså det är så... Ja, det är spa-känsla. Spa. Gud vad mysigt. Mm. Och sen så har du lite överallt så har du massor av ögonpennor. Ja. Och massor av penslar. Och massor Och det är ingen ordning på någonting. Det är liksom, alltså jag måste rensa. För de där känns som att de har stått där kanske 40 år. Ja, faktiskt. Så de... När du flyttar sen, då får du slänga dem där. Jag vet. Jag måste börja rensa. Jag är jättedålig på att rensa. Jag är verkligen en hårdare. Jag gillar att spara grejer. Men det är jag också. Jag har jättesvårt. Men det är väl ett utmärkt tillfälle. Bara släng jag det som är gammalt. Jag ska göra det. Därför jag har sparat lite också så här, som det här till sist. Det här är mitt Anna Skipper moment. Nej, men det som jag tycker är roligt är att många badrum som jag kanske har varit i så är det så här. Man ser att de har så här jättemycket produkter. Mm. Men att de inte är använda. Men jag menar, kolla. Du använder ju verkligen allting. Älskar. Det är ju imponerande. Ja, men gud, det är klart. Så att bara låta det ligga. Och den här, alltså ibland får jag för mig att jag ska bli den här förföriska, lite mer glamorösa, du vet, den här... Vadå, är du inte alltid det? Jo, men jag vill ännu bli mer en Hollywood-staren, och då kör jag i det här röda. Ah, det är Chanel. Och därför sa jag så här, det här är ju ingenting jag kör varje dag, men det är så kul att ha. Mm. Så att därför har jag min lilla samling här med lite läppstift. Mm. Och mascaror. Och mascaror. Mm. Ja.
Har du en mascara-look? Ja, jag är säkert. Ser väl ut som en idiot när jag har mascara. Nu ska vi se. Jag tar bara något här. Ja, ja, ja. Kolla, du är ju super... Alltså. Jo, men jag vet inte om du... Jag fick ju en kommentar från en yogaperson som också gör så här face yoga. Att jag rynkade min panna så mycket när jag... Ja, det kan inte jag. Jag har botox också här. Det är därför. Ja, får jag göra lite botox också. Det är därför du är så snygg när du målar på din mascara. Nej, det är inte. Nej, det är inte. Har du någon sån impopulär åsikt när det kommer till skönhet? Vadå, som folk inte gillar? Ja, men alltså någonting som alla tycker, men du tycker inte det. Eller... Ja, det är ju det här med solskyddet. Ja, det är det. Jag tror har du aldrig använt solskydd? Nej, alltså jag är slarvig. Jag gillar att vara lite brun. Jag tycker att det är fräscht. Mm. Och jag tror liksom, jag tycker inte att så här lite rynkor som det kommer med sen. Alltså jag tycker inte det är fult heller. Vad spelar det för roll sen? Jag tycker det är rätt vackert. Man ska vara i till Uppland. Nej, jag verkligen inte i Uppland. Men jag har liksom några väninnor. Till exempel hon som har gjort det här halsbandet till mig. Hon bor på Ibiza året om. Och gör man det så blir man blir liksom så här... Man ser ut som att man bor på en ö. Mm. Förstår du? Mm. Man har liksom, man har så jävla beachigt hår. Så att du vet, man behöver aldrig gå till en frisör. För det är bara så naturligt beach wave it. Och liksom... Förstår du vad jag menar? Ja. Hon behöver inte göra strumptricket. Hon är bara sådär. Och så är liksom... Hon alltid har en liten så här gyllenbrun ton. Och liksom... Det är klart att det gör att det blir lite rynkor. Men det är så jävla fint. Men hon ligger kanske inte och solar. Nej, inte på det sättet. Men jag menar, det är det jag menar. Det gör inte jag heller. Men jag är mycket i solen ändå. Och jag tänker inte såhär 50-50-50-50. Utan jag liksom försöker bara såhär... Go with the flow. Njuta av livet. Mm. Och sen så har vi då... Doft. Viktigt. Du har ju haft Go Girl. Ja, precis. Jag hade Go Girl och jag hade Passion. Då stod jag med två unga sexiga pojkar. Kommer du ihåg den här bilden? Jag var ju en ung flicka då själv också. Men här ska vi se. Här har jag ju mina parfymer. Mm. Det här är alltså, det här är viktigt för mig. Jag älskar dofter. Jag vill verkligen att det ska dofta väldigt mycket. Jag vill att det liksom, men jag kommer in på ICA här på Ekerö och så bara oj, där kommer Gynning. Min signaturdoft är denna. Coco Chanel. Denna här. Mademoiselle. Heter den väl, va? Mm. Eller? Ja. Jag får så fruktansvärt mycket komplimanger. Mm. Var jag än går så säger alla så här. Gud vad du luktar gott. Gud vad du... Det heter inte luktar. Doftar. Gud vad du doftar så otroligt gott. Och det är alltid den här. Jag får absolut mest kommentarer på den här. Den här har jag hittat ganska nyligen. Erin. Jag vet inte om man uttalar det riktigt. Erin. Det är ju Estée Lauders barnbarn. Ah, okej. Okay. Erin Lauder som har sitt eget märke. Jag älskar det. Sen så tror jag alltså Byredo. Jag menar, vem fan gillar inte det? Alla gillar väl det. Men då är den Tulip. Det är min favoritdoft. Den är kanske lite mer liksom sommar. Sommar, ja. Så den tror jag inte jag har lika mycket. Men du ser, den har jag använt upp i sommar. Så jag behöver köpa en ny. Den här är ju Julia Roberts som gör reklam för. Mm. Va? Jag vet, det där är faktiskt inte min favorit. Är det inte? Nej, men jag vet. Alltså, men vet, Julia är din favorit. Alltså, det är min favoritkvinna i hela världen. Julia. Jag har träffat henne. Skojar. Jag har tagit en selfie med henne. Är hon lika vacker i verkligheten? Ja. Fan, alltså. Och leendet. Men ni har väldigt lika leende. Ja, tycker du? Ja. Och fy fan det här är... Liksom. Ja, jag älskar det. Som man blir glad när man ser. Glad, ja. Det blir man. Och det är viktigt. Nu ska vi ta lite snabb frågor. Mm, får jag stå där då? För det är min fula sida. Men jag behövde bara vara för sminket. Ah, är det okej? Okay? Hade du en snygg sida? Ja, gud ja. Nu har jag varit ful sida hela din show här. Så vad är typiskt? Fingrar eller penslar när du sätter på makeup? Penslar. Aldrig mer läppglans eller alltid ett buskigt unibrow? Oj, vadå? Alltså, så att jag aldrig... Alltid ett sånt jättetjockt unibrow. Ah, fy fan. Eller aldrig mer få använda läppglans. Vilket, nej, men skulle unibrow, du välja? Du vill inte ha det? Nej, det är inte sånt som går ihop. Nej. Nej. Det vill ingen ha. Något du aldrig skulle göra mot din hy? Ja, för jag menar, där skulle väl alla svara att de skulle sola och sånt. Men jag är ju jättedålig på det där. Jag typ kör ingen SPF och går rätt ut i solen. Nej, jag är förfärlig. Har du gjort någonting så här jättestort skönhetsmisstag? Alltså någon typ av grej med utseendet som du ångrar? Ja, jag har faktiskt lagt någonting i läpparna. Och det var 25 år sedan säkert. Och det är ju ingen som vet vad det är, typ. Alltså, jaha, du vet inte vad det är för material? Jo, men det var ju för ett farligt material. Ja. Mm, och det går inte att få bort? Nej. Men det har inte hänt någonting på mig, men typ alla andra som har lagt det. Är det sant? Men vad har hänt då? Nej, men det har blivit fult liksom. Det har blivit konstigt. Man ska inte hålla på och bolla med sånt som kanske inte är så testat. Nej. Det är väl ett tips till det.
Tack snälla för att vi fick komma in hit. Alltså jag har fått jättemycket inspiration. Åh, vad bra, vad bra. Jag känner att jag är fylld av glädje av dina dofter och av alla dina tips. Ja, vad kul. Tack för att du kom. Så mysigt. Ja, lycka till med flytten. Tack så mycket. Det kan behövas. Och utrensningen. Och utrensningen. Ja, du gör det. Du kommer göra det. Jag kommer göra det. Ja, du kommer göra det. Ja. Och tack för att ni tittade. Och om ni vill testa Minolays Unisett Trio så finns det nu en tävling på min Instagram. Där 5 personer kan vinna varsitt kit med alla 3 produkter. Stort tack för att ni tittade. Kommentera gärna om ni har några frågor. Och prenumerera gärna så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!